Hej hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt spel här på min kanal. Jag kan inte låta att det blir en serie, för än så länge så är detta spelet väldigt, väldigt nytt på marknaden. Det är i någon sorts pre-alpha-status på det och det finns inte supermycket saker att göra. Om ni skulle bara veta hur länge jag vill ha spelat detta spelet, men som sagt, det har jag väntat på updates och nu har det kommit 2 eller 3 updates sedan jag spelade detta spel. När jag spelade detta spelet första gången, det är säkert 3 veckor sedan, då var det... Då kunde man inte göra speciellt mycket och det var lite svårt att spara banorna och sådana saker, så att det var inte... Det lämpade sig inte så himla bra för YouTube. Sen så spelade, ni vet säkert vem det här är, XP Crafted heter han. Han spelar på Pooping Evolved. Vi ska bara starta ett game här. YouTube döper vi det här, den här filen till. Sen la ju XP Crafted upp lite gameplay på Raft. Och då kände jag att nu är det snart min tur. Men så tog det 2-3 veckor innan jag satt igång och nu är jag här då. Det som har hänt sedan förra updaten är rätt mycket. Ah, supermycket är det inte. Men de har ändrat texturen på någonting som heter Thatch. Och Thatch i det här spelet, jag älskar också att man bara ser skuggan på kroken man har. Jo, för övrigt så är det en krok som jag håller i här. Den får man börja med. Men Thatch i det här spelet är någonting som man gör rep av. Eller rättare sagt, man gör rep ut. Ja, man gör rep ut av Thatchen. Underbart, jag kan prata idag. Nu har jag lite tur här och får 2 stycken tunnor, eller barrels som det heter, på samma gång. Det är lite så här lotto när sakerna kommer, för de kommer komma flytandes med strömmen. Och det är en sån sak som jag hade kanske inte velat ändra på i spelet. Jag vill gärna ha strömmen där, men som ni vet så är detta ju ett öppet hav och det är ju inte alltid så att det... att vågor och strömmen och sånt rör sig från exakt samma håll hela tiden. Eller jag har rättare sagt, strömmen rör sig relativt... Röv från samma håll, rör sig åt samma håll. Men det kan ju faktiskt komma vågor och sånt. Och än så länge har de inte lagt till, ge mig den där. Nej, men lägg av, ge mig den där. Ska jag inte få den här tunnan nu? Där ja. Än så länge har de inte lagt till några vågor. Bara en sån här ström då. Typ som golfströmmen. Plupp! Så är det med det. Sen har de ändrat sen förra updaten. Det är underbart. Whipped kan inte prata. Nej, det är något fel på honom. Han kan inte prata. Grejen med det här spelet är att det är lite grindigt i början så här. Hela spelet bygger på att skaffa material ifrån... ifrån vattnet, och man ska också passa sig för den här hajen som simmar i vattnet. Den kommer att attackera lite då och då, så det som egentligen prio 1 här nu, det är att skaffa... kolla på allt material. Man kan hoppa ut i vattnet så här, men man får bara... nu fick jag inte den. Man får bara passa sig så att inte hajen kommer att äta upp den, för som ni ser när man hoppar ut i vattnet så här, så vill hajen liksom attackera. Så man får liksom passa sig lite så att inte han kommer att äta upp en. Så småningom så kommer hajen att attackera och då måste vi ha byggt lite saker. Så vi kan ta och, om man trycker på tab här så får man fram allting man kan bygga. Vi vill ha ett spjut. Då behöver vi bygga 2 stycken såna här snören. Vi kan bygga snören av allt vi har här. Men först och främst så behöver vi ett spjut. Ifall hajen attackerar så har vi någonting att försvara oss med. Nu kommer en tunna till! Har jag tur idag eller har jag tur? Ja, det har jag faktiskt. Men ge mig. Så. Och så. Kom här. Sen. Kolla, nu kommer det 2 tunnor till. Whippy blir glad för lite tunnor. Ja, det blir han faktiskt. För att i tunnorna så ligger det mer material. Och... så ja. Sedan är prio 1 i det här spelet är mat och vatten. Och då kan vi göra en liten matrackare också. Tackar, tackar. Shit, vad mycket saker. Då sätter vi ut den här vattenrengörar-saken. Det här är alltså ett litet... ja. Det är ganska gemytlig grafik på sakerna ändå, tycker jag. Någon sorts... kokplatta för vatten. Sen behöver vi... ska vi se ifall vi
når. Hinner vi ta de här? En planka och två thatch. Ja, men sluta nu. Jag får sluta och plocka grejer här. Jag måste göra en liten sån här rackare. En empty tin can, och det gör jag av två stycken såna här scraps. Boop. Sen tar man och fyller den rackaren med vatten. Och så sätter man den på och kokar den. Saker som... Nu kommer hajen här. Det man kan göra också. Man kan hoppa ut i vattnet. Sen kan man locka till sig hajen. Kom si lille haj. Hajen dör ju så småningom. Nej, alltså i alla fall så kan man locka till sig den. Och så kan man döda den när den är här. Jag tror det krävs ett 12, 13, 14 slag för att hajen ska dö. Eller någonting sådär. Så vad är det? Vad brukar jag göra efter detta då? Jo, för det första så brukar jag se till att jag har mat och vatten i min kropp. Så där. Fyller vi på den och sätter tillbaka den. Så. För det andra. Nu kommer hajen här. Hassa! Kolla vad grafiken är. Väldigt trevlig på den här rackaren. När jag spelade detta spelet första gången så räckte det med att man slog hajen 3 gånger. Nu måste du slå den. Ja, nu såg jag inte. 4 eller 5 gånger. Så det har de ändrat på. Det som kom i förra updaten också, som jag glömde säga, det var den här lilla rackaren. Rödbetor. Så att man ska ha någonting annat att äta än bara potatis och fisk. Dödar man hajen så får man hajkött. Men de har läckt... Ja, 2 tunnor. De har lagt till den här rödbetan nu också. Sen har de lagt till spik. Eller nails, vilket ja, är spik. Men ge mig. Så. Och av spiken, eller spiken använder man bland annat till den här lilla filuren, den där. Tree crop plot. Men det som jag vill göra nu är de här itemnet. För då slipper jag stå och ha stenkoll på allting som kommer här. Det fångas automagiskt i nätet. Så vi gör sådana rep av allting vad vi har. Och sen tar vi och plockar upp de här innan de försvinner. Och hopp. Upp. Sådär. Och där kommer en tunna till. Sen tar vi och gör sådana här nät av allt. Det var inte så mycket material vi hade. 3 nät tycker jag i alla fall, vilket är nice. Oh. Thatch. Thatch. Upp. Upp igen. Upp igen. Innan hajen kommer. Oh. Kolla på tunnorna! Och sen sätter vi ut de här. Så, ser nu här nu att plupp, så fastnar den i nätet, så kan jag bara gå och tömma nätet så här istället. Just det, jag skulle dricka. Så, dricker vi lite. Sätter tillbaka den. Äter upp en liten potädis. Potädis! En potäder. Kan vi få båda de här tunnorna i ett svep nu? Åh, nej, det kunde vi inte. En tunna fick vi. Så där, ja. Man kan göra ett fiskespö och fiska lite fisk. Vilket är bra, naturligtvis. Så man inte dör utav svält. Sedan kan man... Jo, gott folk! Nu höll jag på att glömma. Ser ni att solen håller på att gå ner här? Det är helt nytt från och med häromdagen. Det kom i sista updaten. Den sista updaten var den andra. Det är den andra? Det var det inte alls det. När var det? Ja, det var häromdagen i alla fall. Då kom det så att de har lagt in solnedgångar. Vilket är wunderbar. Kolla här, vad fint. Kommer de rätt in här i. Vad var det vi pratade om? Jo, fiskegubben, fiskenätet, fiskeracket. Här har vi den. Fishing rod. Bam! Nej, vi måste ha en liten sån här reprackare till. Sen kan vi göra en fishing rod. Sådär. Åh, ge mig scrap! Okej. Och sen kan man fiska fisk. Plupp, slänger man ner den och sen börjar det låta när fiskrackaren... Där ja, ser ni att den lilla blobben gick ner där? Då fick jag en liten makrill och den där makrillen kan man sedan lägga på här. Nej! Oh, missa! Åh, ge mig! Där ja! Tackar. Herregud, vad jag är törstig hela tiden. Så där. Oh, hopp. Så där. Och sen kan man göra mer såna här saker som man bara kan gå och dricka kontinuerligt. Nu har man ju lite... Man har det lite förspänt i och med att hon börjar hosta när hon börjar bli törstig. Så man behöver liksom inte ha koll på
törstig eller hungrig, så man behöver inte ha superkoll på sitt liv eller sin hunger eller sin törst, så att säga, för att hon säger ju ifrån. Och så där, men vi tar och äter upp det här medan vi kan. Vad ska vi göra nu då? Jo, vi ska göra ännu mera nät. Då tänker ni så här, gud vad tråkigt. Så mycket nät. Hela tiden, bara nät. Men det är faktiskt det absolut bästa sättet att få saker om man inte vill ha stenkoll hela tiden på omgivningen. Och nu när det är natt, då är det lite extra scary. För då kan hajen komma utan att man egentligen vet om det. Oh. Nu är det kolsvart här. Så där fick vi en liten makrell. På med den rackaren där, så blir det ljust igen. Det man kan göra, åt folk, det är att man kan bygga en sån här. Som också är ny i förra updaten. En standing lantern som lyser kontinuerligt, alltså hela tiden. Sen har vi en chair och en table som vi kan sätta ut. Ska vi se vad vi behöver till den här då? Vi kan göra en sån här. Då behöver vi en liten sån här. Och sen behöver vi en liten sån där. Sätter vi ut den här framme. Eller? Ja, mitt på här. Boop. Nu kan vattnet slockna och maten slockna, men det kommer ändå vara ljust här. Ska vi se vad vi har fångat här då. 4 items, 2 items och 2 items. Så därför är det viktigt att hela tiden... Nu åkte du för... Nej, du stannade där. Det är viktigt att sätta ut nät i början. Då brukar jag sätta dem på en rad så här. För då vet man vart man har alla näten. Och sen brukar jag bygga... Ska vi se, nu har inte jag byggt en sån här. Men en sån här, building hammer, så brukar... Åh, nu kommer hajrackaren där. 2, 3, 3. Nu försvann han på 3. Då är det kanske lite random då. Det man kan göra nu är i alla fall att man tar den här hammaren som man byggde här. Sen högerklickar man och drar upp den till repair. Och så tar vi och reparerar den här foundationen som hajen var på förut. Och sen reparerar vi den här som hajen var på nu. Men det jag brukar göra är att jag tar och bygger en sån här foundation framför alla de här. Så jag bygger in alla de här näten när jag har byggt ut så många nät som jag vill. För att då kommer inte hajen och äter de näten det första han gör, utan då äter han en foundation. Och jag tycker att foundation är lite billigare och enklare att göra än näten i sig. Så där, man behöver ett rep och 2 plankor för att bygga en foundation. Man kan även rotera, som ni ser här, trycker jag på R så roterar jag plankorna, men då blir det ju osymmetriskt. Och jag vill helst inte jag vill helst inte hoppa ner i vattnet nu när det är mörkt, i och med att man inte ser när hajen kommer. Så där. Det är många saker som jag skulle vilja ha ändrat på det här spelet, eller inte ändrat kanske, men lagt till. Som det här med fiska fisk till exempel. Det är ju så fort det är ju inte ens en chans på att du får fisken, utan det är en garanti. Har du dratt i den så här och den försvinner ner, då kommer du få en fisk garanterat. Det är inte så här det är liksom inte en chans på att fisken smiter eller så, utan du kommer få fisken helt enkelt. Och det kanske blir, det är lite OP som nu till exempel, alltså overpowered, det är lite för enkelt. Och sen skulle jag kunna tänka mig att man får andra typer av fisk. Kanske att det är en liten random faktor på att man får en annan fisk, en makrill. Låt oss säga att vi får tonfisk istället och den mättar mer än vad makrill gör. Eller ja, ni förstår att olika fiskar mättar olika mycket. Sen skulle jag också vilja... Nu är vi mitt ute på havet, jag förstår det. Så att få upp andra saker när man fiskar än just fisk är väl kanske det att... ta i. Men just det där med olika fiskar hade varit nice att faktiskt få upp. Sen det här med nätet här. Att jag bara fångar saker som åker in i nätet. Det hade ju varit lite nice om det faktiskt fanns en random faktor på att man också kunde få en fisk här och var i näten, i och med att det ändå är nät man droppar ut liksom. Så det hade varit lite coolt. Men det är så här det går till, så det är väldigt grindigt i början. Vi ska göra så här, grindigt. När jag säger grindigt så menar jag väldigt att man repeterar sig väldigt mycket i början så här. Nu ska vi ta och bygga nät av de här, så sätter vi ut ett nät där och sen sätter vi ut ett nät här. Jag vet inte hur många av nu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Typ 10 nät hade varit nice. För då har du, som ni ser här så missar jag. Man kommer alltid missa, för det kommer alltid komma saker som är utanför nätet. Men 10-12 nät är väl typ lagom. För då hinner man göra andra saker samtidigt som man faktiskt får saker. För annars blir det så här. Annars känner jag att det enda man gör är att fånga nät med sin krok, precis som jag har gjort här nu då. Och färdigkokt makrill. Tackar, tackar. Så lägger vi på en ny rackare där. Vatten. Tackar, tackar. Sen är det också så här att nu är spelet klart. Alltså nu är spelet i stort sett klart. Det finns inget sätt jag kan dö på nu om inte jag går AFK från min dator, typ går och ställer mig och lagar mat och kommer tillbaks och jag har svultit ihjäl eller inte haft någon vätska i kroppen eller att hajen har ätit upp hela min flotte. Men grejen med hajen är att den kommer bara ibland. Och när han har kommit som nu, nej. När jag har då motat iväg hajen, då tar det ett bra tag innan han kommer igen. Så att jag kommer dö av hunger innan jag kommer dö av att hajen faktiskt har ätit upp hela min flotte. Så på så sätt så finns det inte, det finns egentligen inga jättefaror med spelet liksom. När jag spelade detta första gången, då satte jag ut så många nät att jag fick så mycket saker i mitt inventory att jag började tappa saker. För då fanns det ingen, alltså när jag spelade första gången, fanns det ingen kista eller så. Vilket de har lagt till nu på senare updates. Här är en kista. Vi kan göra en sån kista. Får ni se hur den ser ut. Och väldigt fyrkantig sådan. Var ska vi sätta den? Vi sätter den här i hörnan. Boop. Sen öppnar man den så här och så kan man lägga i saker och ting. Men som sagt, gott folk, det är så här spelet ser ut. Jag tänkte att vi skulle ta och spela i alla fall en episod till. Ett avsnitt till ska vi göra. Och då ska vi se om inte vi kan bygga ut flotten lite mer. Vi ska ta och bygga allting som finns här i spelet. Och sen ska vi även börja på en övervåning. För ja, man kan bygga upp våningarna så att man, jag tror du kan bygga, jag vet inte, jag har inte försökt bygga så långt upp som man, nu kommer hajen. Fan vad rädd jag blev. Jag har faktiskt inte försökt att bygga så långt upp som det går, så jag vet inte vart gränsen går någonstans. Men vi ska i alla fall börja och reparation. Vi ska börja i nästa avsnitt med att bygga på flotten lite, nu när vi har fått så många nät som vi behöver. Är det törstig eller? Det låter som att du är törstig. Så, som ni ser här nu så kan jag faktiskt göra andra saker samtidigt som det fångas saker i nätet. Vilket är ruggigt nice. Men gott folk, tills nästa avsnitt, glöm inte att lämna en fet tumme upp för The Raft. Glöm heller inte kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Bam! Ska vi se vart den där hajen är där. Så ses vi helt enkelt imorgon. Ha det bra! Hej då! Nu kommer det en till här. Jag har haft sjukt tur med tunnorna idag. Sist gången jag spelade så kom det typ en tunna efter, jag vet inte, 10 minuter. Denna gången kom de efter, ja, innan första minuten var klar typ.